ofta åker man åker känns det rätt så, eller väldigt långt ifrån vinterskidåkning så att säga, men ju mer man kommer in i det desto mer likt vinterskidåkning blir det och desto mer känner man att det är samma teknik. Och hur fungerar skidorna? De fungerar egentligen, det är nästan som små stridsvagnar, som en skida då med ett par larvfötter. Som, precis som på en stridsvagn som snurrar runt och så sitter den en liten enkel bindning på skidan och så är skidan böjd kan man säga, så att när du lutar dem så svänger de. Det är som en grundprincipen. Ett par slalomgrässkidor kostar cirka 3000 kronor. Och blir man riktigt duktig så finns det en särskild världscup för grässkidåkare. Det är ju en egen genre inom alltså internationella skidförbundet. Och det är egentligen, ser man till som sagt globalt, så är Asien är det jättestort och även öststater och så här. Så att det finns de som påstår att det är lika stort som den vintergrenen fast det sker på lite andra ställen i världen så att säga. Hur många åker i Sverige? Ja, det är väl egentligen, skulle jag tro, vi här, gänget här. Och sen så hade vi en åkare här för en månad sedan från Värmland som hade åkt lite på 70-talet eller 80-talet. Men jag tror att det är rätt så begränsat till oss.